Välkomna tillbaka. Denna gång så ska vi ta och titta på primitiva funktioner med villkor. Och det här är alltså en utveckling av det vi studerade förra gången som var bara i stort sett primitiva funktioner. Men först så ska vi väl ta och titta på lite grann vad vi lärde oss förra gången, nämligen att det fanns generella regler för primitiva funktioner. Och de hittar ni på formelbladet. Och det ser ut så här. Och det är bra att ha ett formelblad tillgängligt när man vill jobba med de här, därför att de funktioner ni stöter på kommer vara i den här, någon av de här kategorierna, vilket gör att deras primitiva funktioner kommer se ut så här. Och tänk på det här, om det är plus c, då menar vi samtliga primitiva funktioner. Innan vi tar och hoppar över till vad villkor är för någonting, så ska vi ta och bestämma lite primitiva funktioner med hjälp av de här reglerna. Först ut så är den här f av x, så att vi ska bestämma nu stora f av x. Och vi plockar fram vårt formelblad för att ha det tillgängligt. Då ser vi att x upphöjt med 4, det är en potens, så då kör vi potensregeln här då. Och den, vad den säger är att vi ska öka exponenten med 1 och dela på den nya exponenten. Så x upphöjt med 4 blir x upphöjt med 5 och så delar vi på 5. På samma sätt här då, får vi 10x upphöjt med 4 genom 4. Jag kan snygga till den här genom att dela 10 på 4 om jag vill och få 2,5, men det blir tydligare om jag lämnar den sådär. Här då har vi bara 2, så då får vi köra den översta konstantregeln då. Då får vi 2x och så kommer vi ihåg det står samtliga primitiva funktioner, så slänger vi på ett c. Och det här c är alltså alla konstanter som kan dyka upp för alla de här bitarna. Så jag behöver inte lägga till ett c för varje, utan ett c på slutet räcker faktiskt. Nästa ut är den här g av x då. Så vi vill göra stora g av x. E upphöjt med 2x, okej, okay, det är ju den här e upphöjt med kx-regeln då. Så då kör vi e upphöjt med 2x genom 2. Och så har vi minus x, och det här är ju x upphöjt med 1 egentligen, så det är också en potensregel. X upphöjt med 2 genom 2. På med ett c på grund av samtliga. Sist ut så har vi egentligen h av x här då. Och den är lite lurig, därför att vi ska göra stora h av x, men den här behöver skrivas om på precis samma sätt som vi behövde skriva om dem när det var dags för derivering. Så att samma system gäller egentligen här också. 1 genom x upphöjt med 4, det är samma sak som x upphöjt med minus 4. Och roten ur x då, det är samma sak som x upphöjt med en halv. Så vi skriver om de här till potenser. Och sen så kan vi köra potensregeln på den där. Så vi tänker då, x upphöjt med minus 4, och så ska vi addera 1 till det här. Då blir det x upphöjt med minus 3. Och så delar vi på minus 3. Så man tänker att tecknet hänger med här också. Tar vi och deriverar den här, så får vi faktiskt x upphöjt med minus 4. Därför att minus 3 hoppar ut, delas på minus 3 och så minskar den här med 1. Så inget problem. Sen så har vi den här, och då får vi tänka att här så ska vi öka den med 1 och så får vi alltså x upphöjt med 1,5. Och så måste vi dela på 1,5. Och så lägger vi på ett c. Det är alltså ingenting mer än det här. Det man bör se upp med är just att ibland så behöver vi ta och skriva om dem lite grann så att vi kan använda någon av reglerna vi har här. Så nu har det blivit dags för primitiva funktioner med villkor. Ni kan vara lugn, det här är egentligen ganska lätt. Vi kan tänka oss så här. Vi tar den här funktionen vi har tittat på tidigare. F av x är lika med 2. Och sen så bestämmer vi alla primitiva funktioner till den. Stora f av x är lika med 2x plus c. Men när vi har ett villkor med, det ser ut ungefär så här. Stora f av, ja, vad ska vi säga, 1 då, det ska vara lika med 3. Det här är en punkt. Det är alltså när x är 1 så är y 3. Vad den säger, det är att min primitiva funktion som uppfyller det här villkoret, den måste ju gå igenom den där punkten. Och det finns bara en enda primitiv funktion som gör det. Och då kan vi titta på den här lite grann. Därför att det vi kan göra med den nu, det är att vi tar helt enkelt stora f av 1, det är ju 2 gånger 1 då. Vi sätter in den i den här, plus c. Och det här ska bli lika med 3 då. Så vi använder oss av den här punkten för att bestämma vad som gäller här. Då får vi alltså 2 gånger 1. Plus c, lika med 3. Och så ser vi att 2 gånger 1 är 2. Så att här ser vi då att c kommer vara lika med 1 då. Vi bara gör en liten ekvationslösning på den där. Och då kan vi skriva den exakta primitiva funktionen som har det här villkoret som f av x, 2x plus 1. Och det här är alltså en rät linje med lutningen 2 som går igenom 1 på y-axeln. Ser ut så där. Och då ser vi att, ja, mycket riktigt, trots att jag ritar lite slarvigt, så går den igenom den här punkten. Och det här är alltså den enda som gör det också. Och det här funkar oavsett om det är en första grad, andra grad, tredje grad. Det här är hela tiden någon typ av punkt eller liknande som vi använder för att bestämma vilken av de oändligt många primitiva funktionerna, alltså de med c, som vi ska egentligen få ut här. Så vi tar väl ett par exempel på det här.
Nu har vi fått den primitiva funktionen x upphöjt med 2 plus 2. Som ska vi se vilken som uppfyller det här villkoret. Stora f av 3 är lika med 0. Steg 1. Vi gör samtliga. Så stora f av x då. Det kommer att bli x upphöjt med 3 genom 3. Plus 2x plus c. Och så tar vi och sätter in det här. Så vi får alltså stora f av 3. Kommer alltså bli 3 upphöjt med 3 delat på 3. Plus 2 gånger 3 plus c. Och det här ska vara lika med 0 då. Då får vi då räkna ut de här bitarna. Okej, 3 upphöjt med 3 är 27 delat på 3. Det är tillbaka till 9 det. Det här får vi alltså 9 plus 6 plus c är lika med 0. Alltså 15 plus c är lika med 0. Och då ser vi ganska tydligt här, eller kanske gjorde ni redan där, att c måste vara minus 15. Så c är minus 15. Och så sätter vi ihop den då till att stora f av x är lika med, i vårt fall då, x upphöjt med 3 genom 3 plus 2x. Och så får vi minus 15. Och sen är vi färdiga. Det är inget mer än så. Det här är den exakta primitiva funktion som uppfyller det där villkoret. Vi fortsätter med ett exempel som innehåller lite mer än bara en potensfunktion. Så vi tänker att nu ska vi bestämma den primitiva funktionen till den här 9x kubik plus e upphöjt med 2x. Som uppfyller villkoret f av 0 är lika med 3. Det finns en sak vi måste tänka på här nämligen. Vi börjar som vanligt. Stora f av x då. Det kommer ju bli 9x upphöjt med 4 genom 4. Plus e upphöjt med 2x genom 2. Slänger på ett c för att det behöver vi ha för att bestämma vad som uppfyller villkoret. Och så tänker vi så här nu. Stora f av 0. Det kommer bli 9 multiplicerat med 0 upphöjt med 4 genom 4. Plus då e upphöjt med 2 gånger 0 genom 2. Plus ett c. Och det här ska alltså vara lika med 3 då. Så nu har vi fått den del vi ska lösa för att ta reda på vad c ska vara. Men nu finns den här lilla delen som vi måste ta hänsyn till. Och det är just den här. Om det nu är så att vi har den här delen, då blir det bara 0. Här, då får vi e upphöjt med 2 gånger 0, e upphöjt med 0 då. Genom 2 plus c lika med 3. Det vi bör tänka på är att e upphöjt med 0, det är faktiskt 1. Så här står det egentligen 1 delat på 2 plus c är lika med 3. Så nu när vi har den här, då kan vi ta och bestämma vad c ska vara. C kommer alltså vara 2,5. Vi tar minus en halv på båda sidor bara. Och då kan vi få ihop vår exakta funktion som stora f av x är lika med hela den där då. 9x upphöjt med 4 genom 4. Plus e upphöjt med 2x genom 2. Plus 2,5. Ingenting konstigt. Det var samma steg som vi gjorde innan. Det var bara att man, här behöver man tänka på att ibland så kommer det bli inte 0 trots att vi tänker det. Så e upphöjt med funktionen bör ni vara lite utkik för. Vi ska ta avsluta med en av de här som vi måste skriva om lite grann. Eller ganska mycket egentligen. Nu har vi fått den här funktionen f av x, x kvadrat minus 1 genom roten ur x. Och nu ska vi ta reda på vilken av alla de som uppfyller villkoret f av 1 är lika med 2. Vi startar som vanligt. Vi gör den samtliga primitiva till den där. X upphöjt med 3 genom 3. Men, ganska snabbt här så stöter vi på patrull. Hur tar vi och gör primitiv på den där? Jo, omskrivning först då. Så vi tänker oss här att den där skrivs om då som minus. Först och främst så måste vi skriva om den där som x upphöjt med en halv. Och sen så tar vi hela den där. Så det här kommer att bli alltså x upphöjt med minus en halv. Och om vi gör primitiv på den. Ja, då ska vi addera 1 här uppe. Och så ska vi dela på det nya som vi får. Så att vi får alltså upphöjt med en halv delat på en halv. Så att det var minus en halv där, nu är det positivt en halv här och så delar vi på en halv. Och så tänker vi på att lägga på ett c. Vår insättning, f av 1 då. Då får vi 1 upphöjt med 3 genom 3. Minus 1 upphöjt med en halv genom en halv. Plus c, och det här ska vara lika med 2. Det här är en tredjedel. Och det här, det kanske känns knasigt, men vi vet att om det är upphöjt med en halv, det är samma sak som roten ur. Och kvadratroten ur 1 är ju 1. Så att det här får vi alltså 1 delat på en halv. Plus c är lika med 2. Men 1 delat på en halv, ja, det är ju samma sak som 2. Så nu har vi fått någonting lite bättre som vi kan jobba med.
Så steg ett då, vi tar plus 2 på båda sidor och så tar vi minus en tredjedel på båda sidor. Så då får vi alltså att en tredjedel plus c är lika med 4. Och c kommer då vara lika med 4 minus en tredjedel. Och det här är ju inte riktigt någonting vi skriver i decimaler. Så att här får vi ta och helt enkelt skriva om de här så att vi får båda i tredjedelar. Det här är ju 12 tredjedelar. Så det är alltså 11 tredjedelar då. Vi vill ju ha det exakt om vi kan. Så att vårt nästa steg då, det är bara att sätta ihop den. Stora f av x är lika med x upphöjt med 3. Man har ju den egentligen färdig här uppe så det är inte så mycket mer att jobba med. Genom 3 då. Minus. Och här kan vi tänka efter. Jag skulle kunna skriva den så här, men det ser inte så jättesnyggt ut med delat på en halv. Jag skulle kunna egentligen skriva 2 av alltihop det här. Så att vi tar då minus 2 roten ur x då. Plus 11 tredjedelar. Och där har vi vårt slutgiltiga svar då. Ni kan behålla det så här om ni vill, men jag tycker ju om att skriva om saker så att. Det här är bara en sak man behöver öva på och det viktigaste är egentligen att öva på just hur vi gör primitiva funktioner. Det här med villkor, det handlar ju bara om att sätta in lite värden och se vad C ska bli. Det är verkligen bara det.